här utanför Göteborg och vi ska hem till en person som jobbar med sina sociala medier. Hon har en podd och bor i ett otroligt hus. Så jag är så spänd på att få gå in och se hur de bor. Häng med in till Emelie Bengtsson. Okej, let's go in. Alltså vi visste ju inte om vi var på rätt ställe. Så jag kände, ska jag gå in i någon okänd persons stora grind? Är det här hägg? Jaha, det kanske det är. Pin. Jag trodde det var hägg och syren. Jag hade just lärt mig. Det där kan vara hägg. Nej. Ta inte med. Oj, men gud, det är verkligen liksom öppna glasdelar. Hör du att det liksom är fågelkvitter här ute? Det är liksom så lugnt. Alltså verkligen. Okej, men jag plingar på. Undrar hur mycket de har planterat här ute, det måste jag fråga. För det är ju ganska mycket, ja exakt, för det är mycket. Men gud, det där gick aldrig fram den där plingan va? Nej men hallå. Hej. Funkar inte din klockan? Nej. Nej. Vi stod och väntade. Jag tror aldrig den har gjort det faktiskt. Vi stod och väntade på dig men du öppnade liksom aldrig. Förlåt. Välkomna. Men det blev knackning. Alltså tack! Hur mycket har du liksom planterat? För vi såg det så mycket här fint här ute med alla växter. Ja. Planterar du det här själv? Nej. Alltså jag har inga gröna fingrar alls. Tyvärr. Jag Har önskar. du någon som gör det åt dig? Ja, eller är det din man? Nej, han absolut inte han heller. Tyvärr. Nej, vi har bestämt vad vi vill ha hit, men sen har vi fått hjälp att plantera det. Ja, men du har ändå bestämt det här. Ja, jag kan ändå se en bild och känna det här gillar jag. Det är så fint. Alltså otroligt. Vet du hur mycket jag ser fram emot det här? Ja, men det ska bli sparkar så av med mysigt. skorna. Ja, det ska bli så mysigt. Välkomna. Tack! Okej, du måste ju visa oss runt. Ja, var vill ni börja? Ja, men vart börjar man? Typ köket eller? Ja. Follow me. Det känns som vi är i något så här stort amerikanskt hus. Vad fint du har gjort! Ja men tack, jag visste inte vad ni ville ha, jag visste inte om ni var hungriga eller om Nej, ni men- var liksom, vad ni är sugna på. Vill ni ha kaffe? Alltså, och den nya smaken Ja, också. den är så god. Jordgubb, rabarber, citron. Okej, men när ni köpte det här huset, såg det ut eller har ni gjort allting eller? Nej, alltså mycket var ju faktiskt som det är idag. Och det var ju det vi älskade. För att vi kände att så här, ingen av oss är händiga. Min man är duktig på så här, ja men han kan se att så här, det här kan bli ett fint hus om vi renoverar det. Medan jag har svårt att se den delen själv. Men jag kan ju se en bild och bara, det här älskar jag. Alltså inredningsmässigt eller vad det nu kan vara. Ja. Men så mycket är ändå som det var. Sen har vi byggt om lite på övervåningen för att de som bodde här innan hade ju inte barn. Just det. Så de behövde ju inte tänka på liksom ha flera sovrum och sånt. Nej. Så det har ju vi byggt till där uppe. Så vi fick ta bort halva garderoben tyvärr. Så vi hade varsin del. Nu har vi fått flytta ihop. Ja. Men det kanske vi sätter tillbaka när barnen blir äldre. Ja. Men lite sådana grejer, praktiska grejer. Typ byggt en bokhylla för mer förvaring. Alltså byggt hyllor där så att man alltså, får in lite skit liksom. Men mycket var redan satt liksom. Ja, vi målade om detta nyss bara för att vi ville ljusa upp det. För det var typ mörkgrått blått innan. Så det blir väldigt mörkt här inne. Men det är så fint med en sån där spis. Ja, den är faktiskt också ny. Men annars är Alltså, köket också som det var. Fint. Får man kolla in i din kyl? Ja, och vet du, det är jättebra att du skulle komma idag. För att du sa ju så här, lämna det, alltså, låt det vara som det är. Men jag kände, jag kan inte med. Alltså jag löser inte det. Nej, så det är fint här inne. Ja, det är faktiskt ganska, alltså så här fint är det faktiskt inte annars. Är det Det här? kan jag säga. Ja, exakt. Ja, jag ser. Men det är ändå Det är fint. helt OK ordning. Alltså, aesthetic så att säga. Jajamän. Det är frukten inte, alltså lådorna och där det- nere är ju mer reality. Ja, exakt. Och det här uppe är liksom det var här du aesthetic. tryckte in liksom Där är allt. majonnäsen och Allt skit. hamburgerdressingen och såna Absolut, grejer. absolut. Ja. Men man vill ju ha det så här. Jag vill också ha det så här. Ja, men jag önskar att det såg ut så här, men det gör ju inte det. Kommer du efter några ihåg dagar. när Petra öppnade upp min kyl och hon trodde det skulle vara fint och hon var så, oj, har du så fult i din men- kyl? Jag var så, ja. Jag trodde faktiskt det skulle vara lite. Ja, men det där är jag inte glad över. Alltså det är ju fint. Ja, men jag då ska du veta att jag har verkligen inte fixat det. Och så har du gjort lite chia-pudding. eller Ja, men någonting. det äter jag alltid till frukost. Ja. Så det brukar jag alltid Vad äta. har ni annars alltid i kylen då? Mjölk, alltid. Yoghurt till barnen. Drickyoghurt till barnen, Just älskar det. dem. Och min man och jag hade inte kommunicerat igår så vi köpte båda två. Så det är väldigt mycket där nu. Sen har vi alltid den grekiska yoghurten, är min favorit. Just det. Den är här, otrolig tycker jag för den är så krämig. Ja, men någon god juice kanske. Alltså mest till barnen egentligen. Ja. Hur gamla är barnen? Jag har en som är 7 och en som är 3. Eller hon fyller 7 så De börjar snart. bli så stor. Ja, hon börjar verkligen bli stor. Vad har du här då för kul? Ja, men det roliga var att jag ville köpt hem extra sådana som ni skulle få testa. Ja. För man köper ett sånt 10-pack tror jag det är. Och så är det typ NAD och det är så här longevity. lalala. Vänta! Alltså är det någon här som har gjort
tagit in dem typ? Ja, alltså jag går ju på ett ställe och gör typ lite behandlingar och sånt, ansiktsbehandlingar. Nej. Kultum. Ja, det är det. Och de hade dem när jag var där sist och då började de prata och då kände jag att jag är sån, alltså jag är den bästa kunden för det är så lätt. Jag träffade hon Pillan Lundberg. Ja. Och hon bara, kommer du till Göteborg, vi har något, alltså det är de här tror jag. Ja, men jag ville tagit med så att du skulle fått med en sån låda och de bara, de är slut. Vi får in dem i slutet på veckan. Men är de goda? Ja, men den smakar typ saft. Alltså så. Aha, men gud vad kul. Och massa masker och roliga grejer. Ja, men lite goda så hydrating. Alltså de här är jag lite, det här är ju lite retinol i de två tror jag. Just det. Så de är lite, jag kan inte lägga dem på mina ögon just nu för att min hud här under är lite känslig. Ja, jag fattar, så det blir lite för starkt. Men jag gillar typ X-Lash, de alltså vanliga bara så för fukt. Exakt. Bara, alltså det är mer för att det är så här lyxigt och skönt. Alltså mer för att det är skönt och det är lite antipuff ja, men så här, kaffe, liksom. eyepatches och så livet. Och så har du en fin kaffehörna. Ja, vi håller på nu. Vi har kollat på att beställa en stenskiva som ska matcha den vita stenen där borta. Ja. Som ska ligga här på kanske och bakom där tänkte jag. Ja, jättefin. Men här är också så trevligt för det blir så ljust här helt plötsligt. Ja, Alltså, men det här är typ min favoritplats i hela huset. Det förstår jag. Sitta här och äta frukost, sitta här och jobba, alltså sitta här och äta middag hela familjen. Det är så mysigt. Det är som ett litet växthus som man går ut i liksom. Ja, men lite så. Så kan man öppna upp den översta luckan där uppe så man får in om det är varmt på sommaren typ, så blir det lite så ute-inne-känsla. Ja, men det är trevligt. Alltså det måste vara så vackert här när det är strålande sol och liksom. Ja, men det är det. Men även typ om det regnar eller snöar. Alltså det är mysigt typ när som. Alltså jag älskar det. Mysigt att sitta här och smattrar liksom på tak. Ja, det är jättemysigt. Okej, gud vad trevligt att vi fick komma hit. Jättemysigt. Alltså den här regniga, alltså jag sa det när vi kom hit. Varför blir det alltid så här? Nej, men jag vet. Varför ska ni alltid leva upp till det vi tror om Göteborg? Nej. Förstår du? Jag fattar. Nu fattar jag. Jag tänkte jo. Nej, men det är ju alltid liksom, alltid när man arrive till Göteborg så regnar det. det. Regnar det. Ja. Det Kommer du från Göteborg? Ja, eller utanför Göteborg. Ja. Jag tänker man hör det på dialekten. Men har du aldrig känt att du ville flytta härifrån? Jo. Ja. Gud, jag var ju på väg till Stockholm för några år sedan. Eller det var när jag och min man träffades så det var ju ganska länge sedan. Men jag skulle ju bli stylist. Så jag gick ju bredvid Sara Biderman. Och var hennes assistent. Eller skulle bli hennes assistent. Men jag var där en vecka och sen kände jag fy fan alltså. Men det var så, för mig var det så stort för jag var inte så gammal då. Nej. Och jag vet att jag sökte in och var så här, gud undrar om hon hör av sig. Och så skrev hon och bara, jo men vill du komma till Stockholm så kör vi. Och då fick jag komma upp på en test typ i en vecka. Och jag vet att jag var så här, okej, om jag ska flytta upp, vart ska jag bo? Alltså började kolla på så hyra lägenheter, alltså det var ju så dyrt. Jag vet. Och jag kände, alltså då var jag ju både ung men också så här, jag hade inte byggt upp någon buffert, jag hade ingenting. Alltså, okay. Jag är inte så bra på det annars heller i och för sig. Om jag ska vara helt ärlig. Bufferten, den är inte bra. Men så jag åkte upp och tänkte, men jag testar och då var det typ hon stylade Idol, hon stylade Helenius hörna och något mer. Då bodde jag på en kompis soffa typ en vecka. Och liksom tänkte att när man är stylist kan man vara lite så här cool och ha så här snygga kläder. Och så jag gick liksom runt i jätteobekväma skor och tänkte att man skulle vara lite snygg. Men det var ju så slitigt. Ja, nej. Alltså det var ju så 4 sådana fulla stora blåa Ikea-kassar. Bara, kan du lämna den på det presskontoret? Och sen ligger det på andra sidan stan, där kan du lämna den andra. Och jag bara... Ska du gå till 10 butiker, ska du plocka de här grejerna och så ska du skicka det dit och... Ja, och så hade jag ingen bil. Så det var ju så, jag fick ju ta Uber överallt så jag gick ju bara back på hela den här vistelsen. Jag kände bara, hur ska det här gå? Och min man var ju lite så här, vi var ganska nyträffade, vi hade precis flyttat ihop. Alltså det var väldigt nytt allting. Och jag vet att han blev så, han bara, men gud om du ska åka upp till Stockholm och göra karriär nu, hur ska det här bli? Alltså ska vi ha distans? Vad kommer hända? Och jag tyckte det var jobbigt också, för jag är väldigt hemmakär som person. Alltså jag har varit i London när jag var yngre och pluggat, festat mer kanske. Men, så jag har alltid velat så här, testa. Men när jag väl är borta så inser jag ofta att så här, nej, men jag vill typ hem. Alltså jag är ändå en hemmatjej. Så jag var uppe och testade en vecka och det var jätteslitigt och spännande. Men insåg att så här, nej, också när vi var så nyträffade, jag kände att det här kan ändå bli någonting. Alltså det här kanske är mannen i mitt liv, kanske pappan till mina barn. Är det värt att typ chansa så, jag gör en karriär i Stockholm och så kanske det inte håller på grund av distans och allt vad det var. Så jag kände att nej, det är inte värt det. Men hade du pluggat vad hade du pluggat innan det här då? Nej, alltså det är ju, jag tog ju studenten då. Sen har jag bara läst lite så här kurser. Jag har aldrig liksom pluggat någonting riktigt, om man ska säga. Jag var väldigt trött på skolan. Jag ville jobba, så jag jobbade mycket så här klädbutiker. Jobbade lite på restaurang. Mina föräldrar driver ju restaurang, så jag har ju alltid jobbat med restaurang sen jag var typ 12-13 kanske. Så här, jobbat extra. Jag kände att så här, kul med kläder. Och sen så har jag läst lite så här små kurser, men inget
Inget avancerat. Vad ville du bli liksom? Nej men jag vet inte. Alltså när jag var yngre var jag så frisör eller typ veterinär eller typ... Ja, det är exakt samma. Ja, eller artist var vill jag gärna stora besatthet först. Vad för något? Veterinär. Ja, men tills jag insåg att det är inte bara gulla med djur. Utan man behöver ju avliva djur och se blod och massa annat. Ja, alltså... absolut. Men jag ville ju jättegärna bli artist. Ja. Alltså det var ju min största dröm. Om jag fick drömma stort liksom. Då skulle jag ju uppträda. Alltså typ Sara Larsson. Alltså, kan du sjunga? Skulle jag vilja vara. Alltså jag kan sjunga men jag kan inte sjunga så bra så att jag tror att det hade liksom... Ja, men du skulle ändå kunna... Ja men alltså min mamma sjunger jättebra. Hon har varit med i Mello och sånt. Så hon är jätteduktig. Vadå i Mello rent och sjung? Alltså artist? Ja. Va? Vem då? Vad är jag? Nej, men det har varit jättelänge sedan. Finns det ett klipp man kan lägga in? Ja, på YouTube finns det. Ja, det finns. Ja, absolut. Ja. Jag är trött på alla vackra illusioner. Ge mig något att hålla i. Det är en sån ballad typ. Hon hade så här stor lugg, du vet, tuperat hår. Alltså Pernilla Wahlgren, den viben liksom. Den eran liksom. Ja. Men alltså, om jag hade vågat och liksom satsat, för jag älskar att dansa också, så var min absolut största dröm att bli artist. Och då tänker jag att man hade också kunnat, alltså om man är duktig på att sjunga men inte Sara Larsson, då kan man ju typ bli musikal. Ja, absolut. Alltså, det hade man absolut kunnat bli. Det hade du kunnat bli. Men jag får ju panik när jag går upp på scen. Alltså jag blir ju alltid väldigt stressad och mår dåligt inför. Hur länge har ni haft podden nu? Sen i november bara. Så det är inte så länge ändå. Men ni har varit kompisar länge eller? Nej, inte det heller. Alltså, vi har lärt känna varandra så via events och men att man jobbar med samma grejer. Ja. Så, När blev du liksom influencer? När blev jag det? Ja, men säg att jag typ började jobba med det mer och typ fick samarbeten och sånt för kanske 3-4 år sedan. För när du flyttade tillbaka från, eller du flyttade ju inte till Stockholm, men när Nej. du kom tillbaka, vad började du göra här då? Nej men jobbade, alltså jag har jobbat på alla möjliga ställen. Men jag tror inte att det var något så, gjorde något speciellt. Jag har jobbat alltid med restaurangerna. Ja. Alltså, så. Men sen har jag gjort allt möjligt däremellan också. Jag har jobbat på någon sån här biluthyrning. Vad är det heter? Hjälmeskulla trädgårdscafé. Just det. Men det är väldigt mysigt. Så där är jag ju typ någon dag i veckan. Alltså jag hjälper till att fota lite och lägger upp lite Instagram. Alltså hjälper till lite med det för jag tycker fortfarande det är mysigt att jobba med familjen. Men jag vill inte stå i drift på kaféerna för jag känner att jag tycker alltså sociala medier och Instagram och allt är så kul. Jag gillar att få vara kreativ. Så jag gör gärna kreativa saker där men jag vill inte stå fast i kassan typ. Bara Men för ni köpte det här huset så är det för 5 år sedan eller? Ja. Var det då du började lägga upp mycket bilder på Instagram egentligen? Ja, alltså jag har gjort det alltid. Ja, du har det. Ja, alltså jag har på med, Outfits, alltså jag bloggade ju när jag var typ så jätteung och la upp så dagens köp eller så dagens outfit och det var ju så. Alltså jag har haft så mycket konstiga outfits, så mycket konstiga kläder. Alltså jag har varit emo, jag har varit superfjortis, alltså jag har varit skate-tjej. Men gud, jag har haft så mycket, alltså jag har haft så mycket olika stilar. Men jag har bloggade jättelänge, sen när Instagram kom så började jag ju lägga upp där också. Men då var det mer som man redigerade bilder och la upp, man fattar liksom inte riktigt vad det var. Men alltid tyckte att det är väldigt kul att vara kreativ och så här dela bilder och foton och mode och allt sånt. Och inredning blev det mer när vi flyttade hit för då kände man att så här, gud nu känns det kul att lägga upp för nu hade man liksom, när man har fått ordning och känt att så här. För i vårt första hus var det lite så här, ja, men min man hade lite möbler från sin lägenhet och jag hade något. Alltså du vet, det blev ett ihopplock av allt och det var liksom, jag var inte så intresserad då. Nej. Så jag brydde mig inte så mycket. Sen kom det intresset liksom. Och sen växte det fram. Flyttade ni tillsammans till hus direkt? Nej, vi bodde i lägenhet först i stan i Göteborg. Men sen kände ni hus? Ja, men vi båda uppväxta i hus och vi uppväxta liksom på den här sidan av stan. Och jag var alltid stressad när jag bodde i stan. Jag kände FOMO, alltså att jag missade någonting för att det var ju alltid folk ute på stan. Och jag satt inne i lägenheten och jag kände bara, vad gör jag här? Jag borde vara ute. För innan jag bodde då i Onsala som ändå är typ 45 minuter från stan. Så var det ju så att varje gång jag var i Göteborg, då var det för att jag skulle göra något kul eller för att träffa någon eller gå ut och äta eller göra någonting. Så när jag väl var i stan hela tiden, då kände jag den här typ stressen att jag borde hitta på någonting. Vi måste ut och äta eller men måste typ. Jag kunde aldrig liksom slappna av. När jag kommer utanför stan liksom, då blir det så här, alltså då kan jag typ, alltså då blir det så här lugnt och Ja, för då behöver du inte stressa att du ska ner och fika eller någonting. Nej, exakt, eller träffa någon eller du vet, jag vet inte. Men är du ändå ofta i stan eller? Ja, men alltså nu har jag och 2 kollegor då, alltså min poddkollega bland annat och Malin, vi har skaffat ett kontor på Convendum. Så där sitter vi kanske 3 dagar i veckan, ungefär. Men sen ränner man ju runt mycket, du vet. Man är ju fotad där, man är på ett event och man äter någon lunch och sådär. Så att, men typ 3 dagar i veckan är jag i stan, ungefär. Men det är olika. Men är det här du vill hålla på med? Eller har du några andra drömmar? Ja, men alltså jag tycker det här är jättekul. Så jag vill ju absolut fortsätta med detta. Men sen känner man ju så här när man blir äldre, alltså det är klart man kan hålla på ändå. Men jag hade typ velat hitta någonting som är min grej, som jag liksom kan jobba med bakom kulisserna mer. Alltså inte alltid vara den som
är med på bild eller som behöver känna att man måste dokumentera allting. Nej. För det kan jag känna stressar mig lite ibland. Om vi typ är på semester eller vad som helst, att man alltid vill fota. Och så vill man också vara med familjen och man vill umgås, men så är man alltid lite på sin telefon. Man vill typ. liksom Ja. ta möjligheten. Ja, så det hade varit skönt sen att känna att så här, jag behöver inte vara med. Alltså det älskar jag med att fota inredning ibland, att det är framför är fint, men jag behöver liksom inte vara med. Men om du skulle göra något annat då? Skulle du vilja göra ett brand av något slag eller skulle du... Ja, men alltså jag har typ 2 idéer som jag hade velat, men jag känner bara att just nu i tiden så hinner jag typ Nej. inte. Men det hade alltså jag hade gärna gjort någonting inom mode, men jag vill nog inte starta ett märke, Nej. för det känner jag att det finns så sjukt mycket och alla som gör det är jätteduktiga. Jag hade gärna jobbat, ja men jag vill vara kreativ typ. Det är nog det. Jag vill inte ha hand om så här siffror, ekonomi. Alltså min man försökte visa mig igår så hur Fortnox funkar och så här, hur man gör en ny kund och faktura. Och jag känner bara, och han går igenom och du vet räknar och jag känner bara, jag fattar inte det här. Vad jobbar han med? Fastigheter. Ja. Men väldigt, så han är ett Excel-ark, han älskar det så. När vi skulle gifta oss, det var liksom det fanns en Excel-fil för Ja. allt. Det är Och jag var så, det Excel-killarna. blir jättebra. Jag bara, de här blommorna är jättefina. Han bara, ja men vet du vad de här blommorna kostar? Jag bara, nej. Han bara, nej. Alltså du vet, så jag är lite mer så, tänker, alltså jag har en vision, men det är inte alltid liksom. Du är den kreativa, Ja. han är liksom Excel-arket i det här. Ja men så är det. Hade ni velat ha fler barn? Nej alltså vi är lite absolut inte kluvna, för han vill absolut inte ha fler. Han vill inte det? Nej, han är jättenöjd med 2. Och han har sagt det hela tiden. Alltså, 2 barn är perfekt. Och du vet, men han är ju också ett Excel-ark. Han är ganska så. De här 2 barn är jättebra. När man bor på hotell, då är det liksom, då är man 4. Och typ om man kör en bil som har bara 4 platser, då är det jättebra. Alltså du vet, han tänker väldigt så. Men sen är vi jättenöjda med 2. Absolut. Men jag har alltid haft en dröm om att ha 3. För att jag har 3 bröder, jag har 2 bröder, så vi är 3 syskon. Så jag har alltid känt att den här sista pusselbiten typ var väldigt mysig att få in i familjen. Och han är lite sladdis också, så han är liksom fortfarande typ min lillebror. Han har sagt att så här, nej det kan jag inte säga, alltså jag kanske låter helt sjuk i huvudet. Vadå? Vad har han sagt? Nej men han har sagt att om vi ska ha 3 barn, då får du hitta en annan pappa, liksom 3 Ja. barn. Ja, så. Men det är inte så det sjukt. kom- nej, Alltså, men det man kommer kan väl nog- säga det utan att mena. Han Ja, kanske inte men jag tänker hoppas att glimten du... i ögat, folk Ja. fattar det. Ja, nej men så det blir nog inte Okej, 3 det barn. blir inga. Jag tror inte det. Nej, han har sagt nej. Man vet aldrig. Alltså, man ska aldrig säga aldrig, känner jag. Men är det här ert forever home eller kommer ni flytta? Jag vet inte det heller. Alltså, vi älskar det här huset. Men vi har ändå typ någonstans en dröm om att hitta en tomt och så, få bygga någonting från scratch. Men det känns lite läskigt också. Ja, men framöver kanske någon gång i livet liksom. Ja, men jag tänker att då måste man ha så sjukt mycket tid. För jag inser att vi kommer ju bli oense om typ allt. Ja. För han är Excel-arket och jag kommer att bara, åh det här är så fint. Och han bara, men alltså det går inte. Nej, han så kommer det- sitta där och vara så, nej, men han kommer räkna, kranen liksom. kostar så, Ja. nej, det blir inget sånt. Ja, så att jag vet inte. Men det är klart, vi har alltid pratat om det. Att så här, tänk att hitta så en tomt och bara få göra det. För vi älskar vårt hus, men det är bara så här att få planera det, så ytor, att planera hur rummen ska vara och allt sånt. Och så, då kan man göra det som man vill. Är det här då vardagsrummet? Jo, men här är vardagsrum och vi bytte nyss plats på matsal och vardagsrum. För här var innan matsalen. Men så kände vi att kanske trevligt och så. Vi får ju lite ryck ibland och möblerar jag om fattar. helt. Alltså bara byter plats på möblerna och typ testa lite. Men det är typ kul och bara så, nu testar vi något nytt. Ja, Nu men gör det vi händer någonting något. annat. Men ni har den här fruktansvärt osköna soffan. Tycker du den är oskön? Ja, Eller I jo, think so. okej, den är inte jätteskön. Men den är ändå... Tycker verkligen era barn att detta är skönt? Fast den här kanske var lite bättre ändå. Fast den är lite jobbig för man glider iväg Ja, typ. exakt. Men var det hemma hos Julian, kommer du ihåg? När jag typ så studsade, alltså för den var så hård. Jag så att tycker det den är gick ganska mjuk. Ja, men den här kändes mjukare än vad deras gjorde. De hade inte det här materialet. Till vardags så hänger vi aldrig här. Nej, Alltså, då sitter man vi gör ju där inte det liksom. Nej. Alltså det känns som att alltid bara är i ett kök nästan. Ja, men det är Eller liksom, därför man gillar ju att hänga runt köket. Jag Man vet. står och lagar mat och man kan ändå så umgås. När sitter man liksom i soffor. Nej, men inte så ofta. Och ni har ingen tv här heller? Nej. Nej. Och så matsalen. Det är ju ändå riktigt trevligt att du kan gå ut här. Ja, men jag tänker, för nu har vi inte haft så här på sommaren innan, men trevligt Nej. att kunna öppna upp bara så. Exakt. Och lite- Sitta här eller man går ut, dricker en liten drink här ute. Där grillar ni lite. Ja. Nu använder vi bara den här murikan eller vad den heter, stekhällen typ. Mer än grillen. Gud, det känns så off-brand för dig att låta dem ha en studsmatta. Jag vet, men det finns inget annat ställe att ha. Nej, för Alltså, det kändes tyvärr. så
Känns inte som du har en studsmatta på gården. Nej, men det har vi och vi har lekstuga och vi har gungställning. Men de måste väl få leva också? Ja. Gud, Men de måste ju det. man får fota liksom i den vinkeln så man ser liksom inte studsmattan. Jag älskar också att du har mycket glas sådär så att du kan gå och plocka. Ja, men det är trevligt. Sen är det så här, det är ju mer om man ska typ ha gäster och sånt man kanske tar fram. Men det är verkligen en grej, alltså allt sånt vitrinskåp och sånt. Jag börjar bli så kär i att liksom ha serviser eller Ja, glas jag och vet. såna grejer. Det är mysigt. Men gud, är den här buketten äkta? Nej, den är inte. Va? Och den är inte äkta? Nej. För den såg ju jätteäkta ut. Ja, men Alltså, den är faktiskt väldigt fin. Var är blommorna ifrån? Mr Plant heter de. Aha. Och nu har jag till och med tagit ut några för den var så stor. Men den är ju alltså den såg verkligen riktig ut. Men jag älskar, alltså jag har ju fejkblommor där och även på övervåningen. Ja, men grejen är att även om man gillar att ha riktiga blommor, men det kommer ju någon dag när de har vissnat lite och man inte hunnit köpa nya eller så att det här är ju räddningen, att det finns. Den står ju dock alltid typ där borta i hörnet på golvet så in för att alla vill ju se tvn. Ja, såklart. Och barnen är så, hallå, ta bort blommorna, vi ska sitta här och äta yoghurt och flingor nu typ. Så här sitter man och tittar på TV? Ja, här brukar vi kolla tv på kvällarna och barnen älskar att sitta här typ på helgen och äta frukost och så kollar de på någonting och myser lite. Men hur håller du det så här när du har barn? Nej men alltså jag gör inte det. Vi har haft städ här idag och när de har varit här då är det jättefint tills barnen kommer hem. Men och jag sen tänker, börjar de måste städningen. väl söla på grejer och... Ja, men det gör de. Alltså, det är klart vi har fläckar här men alltså, vi har en sån här Karcher, du vet den här ni har maskinen. det. Ja, och den är faktiskt jättebra. Men alltså kollar man nära på mattan, den är ju inte ren. Ja, alltså det sölas ju grejer men jag vill att vi ska leva här. Alltså, jag vill inte att det ska vara någon så, du får inte göra det eller du får inte, utan så här, ät glass i soffan, det går bra, spiller vi, ja men då torkar vi upp det. Alltså vi får ju lite skylla oss själva om vi sätter barnen där med en glass. Många skriver ibland så här, hur kan du ha det så städat? Man bara, men jag fotar ju typ när det är nystädat, sen alla andra dagar är det inte nystädat. Eller då så fotar man där och exakt. där ligger en hög. Ja men så är det ju alltid. Så är det alltid. Men vad är det här? Nej men det är ju vårt poolrum. Är det en pool Ja, här? ska vi filma här? För jag har inte gjort ordning ett kit här inne. Nej, ni behöver inte filma här. Vi kan bara säga att det är Men det en är ett pool litet här. poolrum där inne och det är jättefult med pooltäcket på. Men det är trevligt när man är Gud inne. vad trevligt. Alltså det är mitt hatrum faktiskt. Va? Ja. Varför? För att det är så sjukt varmt där inne. Alltså det är så 40 grader Är det som ett nästan. litet spa? Ja, Vad trevligt. nej. Men ligger du... Nej, Jag får så. man ligger inte på stolar här typ? inne. Nej, alltså här inne är det mer så, när barnen vill bada, då är det så, alla leksaker i poolen, det är kaos och det är liksom stengolv och så att det ekar liksom åt alla håll. Och så plaskas det och så är det blött överallt och så är det jättevarmt och så hör man ingenting vad man vill tänka för att det är så hög Det är som på ett ljudvolym. badhus. Ja men verkligen. typ, och ofta när vi har vänner här som har barn så vill ju alla barnen bada såklart. Så att alla barnen får ju bada men jag hatar att vara där inne. Eller jag Då tycker det är fattar jag jobbigt. det, för det blir som bara en bassäng. Liksom. Ja men Alltså, lite så. Men alltså det är jättehärligt också. Och så. Det är härligt att så, är det jul eller är det liksom vinter ute så kan vi ändå bada. Alltså vi har ju lite konstigt då för att vi har ju ett stort badrum där uppe som vi aldrig använder. Men det är det finaste. Och sånt här är det bara garderober och grejer eller? Ja exakt, Eller? där är en sån riktig, du vet man slänger in allt skit som inte får vara synas. Nej. Men här inne har vi liksom gästrum, lite kontor och ett badrum. Och det är ju här inne vi har alla grejer för här är ett riktigt badrumsskåp. Där uppe finns det typ inget riktigt skåp. Jag fattar. Så här är liksom lite så Det kontor. här har man ju sett, här har du fotat. Ja, men här fotar jag mycket och det är för att det är bra ljus där också. Ja, såklart. För det är ännu ett sånt här glashus. Ja, men det är väldigt mysigt. Ja. Jättefint. Sitter du där och jobbar då? Ja, men ibland. För ibland inte. Vet du vad jag tycker det blir? Nej. Eller jag hade i alla fall en sån där del. Och det var ju fint. Men jag tog det ju alltid och satte mig i köket. I köket, ja. Ja, men det är ofta där jag sitter. Ja, för man känner sig så off att sitta där vid lilla bordet. Och Ja, bara, jag vet. vad Man vill gör ha jag nära här? till allt. Till kaffet och till liksom. Ja, exakt. Ja. Men jag vet inte ens om ni behöver filma in här. Alltså det ser... Men vad Hemskt menar du? Det är ju, var det här du Nej. sa att du ville Ja, göra det det är liksom mer? fruktansvärt. Det är ju jättegulligt. Nej. Ja, alltså vadå? De har ju det jätte... Alltså, Nej. Nej. Jag har dåligt samvete. Här hade jag älskat. Var som barn. Och nu, de sover ju typ bara här. De har ju sitt lekrum där nere där det är Ja, stökigt. fattar. Där är typ alla mer så roliga leksaker. Ja. Men sover de här tillsammans? Nej, alltså nu sover den äldsta där och så sover den yngsta önskar jag där inne, men hon sover mest inne med mig. Så min man sover där nere nu och jag sover här uppe i vårat sovrum. Ja, Men vadå, han sover där nere i gästrummet liksom? exakt. För att han får inte plats längre. Nej, men han får ju panik när Lycke då kommer över till oss på natten. För just nu har vi dubbeltäcke här inne också och han tycker det blir för varmt och han blir så här, det blir lite trångt typ. Så då är han så här, men jag går ner och lägger mig.
Och det har bara varit så nu. Ja. Ett bra tag. Och vi undrar om vi kommer flytta ihop igen någon gång. Eller om vi ska bara Det är det ha där så. de säger är så farligt. När man väl bara så... Ja, jag för vet. då fattar man ju hur skönt det är att inte sova med någon. Jag vet, typ. det är faktiskt väldigt skönt. Och jag trodde aldrig jag skulle säga det, för Nej. jag är verkligen inte en sån person. Men när våran yngsta då börjar sova i sitt rum när vi har gjort lite myspys där inne, tänker jag, då kan han få flytta upp igen. Ja. Tänker jag. Han kanske aldrig vill det. Nej, vi får se. Jag kan Han vara så bara- välkommen, så får Ja. han välja om han känner för det eller inte. Jag tycker det är så skönt där nere. Ja, exakt. Men där är då ett till barnrum. Ja, exakt. Så här var ju då en garderob innan. Vi har ju behållit lite av den garderoben här bara. Ja! Och detta. Ja, jag fattar. Så det var här det var garderob. Exakt, så det gick ju runt så, hela vägen runt så. Och Jävlar bort. Så. vilken walk-in då. Ja, det var en stor. Ja. Det var ju typ för stort. Alltså, vi Ja, jag använde fattar ju det. inte det. Alltså det är så, vad ska man göra i hela det rummet? Nej, och då liksom? kände vi att då kan barnen få varsitt sovrum här uppe. För jag vill inte att vi sover här uppe och barnen är där nere. Nej, men jag vill se för ni har ju så fint. Så här är då ditt sovrum. Ja, just nu är det här mitt Ja. då. Men du, det här är så stort. Det här är en hel övervåning bara som en master. Ja, men typ Bedroom. så. Ja. Ja, det är det. Så dels en otroligt stor härlig säng. Mm. Alltså, bäddar du också så här varje dag eller? Nej, absolut inte. Nej. Alltså jag skäms ju lite för jag känner så här, jag är ju ändå vuxen människa. Ja. Men alltså, Henne jag också. bäddar ju bara om vi ska typ ha gäster och så. Alltså jag bäddar ju aldrig i ordning annars. Samma här. Men du vet ju att väldigt många är så att de måste bädda när de kliver upp för att annars kan de inte lägga sig sen. Är det så? Ja, jag är väldigt inte många. sån. Okej, och det där då är också fake eller? Ja. Oh my god, jag måste ha mer fejkblommor hemma. Ja, men det är nice att otroligt. ha lite i Ja. olika hörn. Liksom. Det blir ändå att det händer någonting, annars ser det så tomt ut ibland. Ja, men det här är ju också ett helt jävla otroligt rum. Men det här är faktiskt, alltså det här är jättefint. Jag kommer ihåg när vi var här på visningen, jag kände bara, åh Ja, det här måste ju det här vara badkaret. något. Alltså, jag tror jag aldrig har sett ett så sjukt badkar. Nej, alltså det är rejält. Hur Vi många typ- kan man vara? Man kan Nej, vara men- skitmånga här. Vi kan bada hela familjen om Ja, vi vill. ja, ja. Men ofta är det ju barnen och de tycker det är så kul att åka Åka runt. runt. Alltså du vet, åka rutschkana ner och jag är så akta er, ni kommer skada er. Men om du hade gjort själv, om du hade liksom bestämt själv, hade du gjort så här? Eller hur är din liksom, hur kommer du göra i nästa hus liksom? Jag vet inte, jag Nej. tror, alltså bara för att det är så här nu så kommer jag nog inte vilja göra samma Nej. igen för att det är kul att göra något annat. Ja. Men nej, jag tror inte jag hade valt riktigt så här, men jag älskar det och jag vet att jag tyckte om så mycket det här med stenen och alltså badkaret är ju jättefint, men det enda typ här uppe blir ju att det finns ju inget så badrumsskåp. Det är liksom luckor här under, men de är så tunga. Alltså det är inte riktigt Nej. så bra tänkt liksom. Nej. Så det, Men vet du, här borde man ju ha haft så här och så borde det ju ha stått en sån, du vet, ja, på exakt. stång. Just en spegel det. här och så borde det ha här stått på stång en Men spegel. gud vad smart, varför har jag Förstår inte du vad tänkt på det? fint? Alltså så är det mycket när så här frisörgrejer. Ja, Och så har man liksom som en fin sån här. just Upp det. så. Och så är det en sån fin spegel. Så Ja, här det är ju rundad. fint. Men jag vill ju ha förvaringen också. Jag bara Ja. funderar på var man får in den. Men det kanske man kan bygga någonting Då kanske man här. hade kunnat byggt det där. Så man hade haft speglar så. Ja, och så gud vad här fint. hade man byggt något så fint skåp ut. Ja, inredningsspecialist. Alltså verkligen. Ja, jag fattar. Nej, det är bara sak. Det Det här är bara din riktiga cheese. sida. Nej, alltså ingen vill se vad som finns där i. Det är bara lite Lite skrot. gjort, så att säga. Vad har du här idag? Massa smycken. Eller massa och massa. Men alltså lite smycken både i de två. Och sen har jag massa där nere också. Men jag är ganska så. Jag använder inte så mycket. Nu har jag inte ens på mig öringen tror jag. Nej. Det brukar jag bara ha små liksom. Men inte jag har så liksom mina som jag har varje dag. Jag byter sällan. Men här då går man liksom in i en liten spa-värld. Här är toaletten. Toaletten. Ändå smart att sätta så här. Ja. Så att det liksom är en toa här mitt i. Och sen så... Jo men alltså det här ser ju exakt ut som på ett hem. Alltså det här gör jag med... inte ens tänkt på. Är det här du använder? Ja men alltså just nu är det typ det jag använder. Sen är det lite också så Insta versus reality. Alltså Ja. så. Men det, alltså några grejer jag då älskar. Det här ju, detox-schampot. Ja, älskar. Och de här tycker jag är så bra. Jag har inte alltså... Blandar du dem också? Ja. Eller ja, för det gör Blandar. jag med. Hälften hälften. Ja exakt.
Alltså blir så beige och fint. Ja, men jag gillar det. För jag vet att jag har inte varit hos frissan sen i september tror jag det är. Och jag brukar slinga det typ var 3:e månad annars. Men så kände jag så här, inför jul fick jag ingen tid. Och min frisör skrev bara, jag är så ledsen men jag hinner inte. Nej. Hon bara, men köp de här. Så då skickade hon de här och bara köp dem. Kör detox från Kevin Murphy. Så kommer det typ ändå se ganska fräscht ut. Och nu har jag låtit mitt egna växa ut ganska mycket. Men man ser typ inte riktigt det. Nej, alltså, men jag tycker typ det känns, så nu blir jag så här, nu kanske jag bara ska chilla lite med att slinga det. För mitt hår mår ju väldigt bra av att inte. Dock topparna hade ju behövt en lite kärlek. Men det är ditt eget hår? Ja. Så då kör du det ibland då som en liten kur? Men typ någon gång varannan vecka. Eller typ som idag då när jag visste att jag skulle ha det här eventet i morse och ville fixa mig lite extra så brukar jag köra det. Och sen så nu har jag testat eller kört det här The Every ett tag. Ja, vad tycker du om det? Nej, men jag tycker de är bra. Men sen har jag ju, alltså jag älskar ju Kevin Murphys typ alla deras schampon och balsam också. Älskar. Och även alltså Lambergs Stafsing tycker jag också är jättebra. Så jag varvar lite, det beror lite på vad jag har hemma. Alltså jag är inte manisk eller så nitisk med just vilket schampo och balsam jag har. Nej. Men däremot typ de här är så måste ha Ja, hemma. men den där kuren är... Ja, och typ någon mask som så återfuktar lite. Ja. Och det här då, är det bara lite så barnen? Ja, men det är barnens schampo och balsam. Båda våra barn är ju lockiga. Så det är, alltså, de behöver mycket mask och balsam och fukt för att det inte ska liksom bli tovigt. Så vi, alltså det går ju åt. Ja. För när vi duschar, då duschar vi ofta hela familjen. Och de älskar ju att leka med de här grejerna. Alltså du vet, så ibland så går ju en hel sån här. När man typ kollar för bort. de har ju så... Ja, men jag står ju kanske och så skrubbar eller rakar mig eller tar någonting. Och så bara Lycke bara, men nu är den slut mamma. Ja, jättebra, men då tar vi nästa här. Alltså du vet, det är väldigt Då så. ligger den liksom där. Ja, då ligger allt. Och alla de här leksakerna ligger ju alltså över hela golvet. Ja. Och sen så tar de massa tvål på golvet och så åker de från den sidan till den på magen som en säl typ. Alltså de tycker det är så roligt. Men du som ändå är en väldigt så estetisk person och gillar att det är fint. Stör sånt här dig? Ja, alltså i morse eller igår tror jag sa till min man, det här måste vi ta bort innan de kommer idag. Och han bara, fast vi har ju barn. Jag bara, jo jag vet att vi har barn. Men jag hade egentligen bara velat ta bort det. Jag fattar. Och sen älskar jag ju när man har tv så här på jul. Ja, alltså den här Min nya tvn. besatthet ska jag berätta för er. Men den här Alltså, för används att man så kan... sällan. Jaha. Vi kollar typ aldrig tv här uppe, jag vet inte varför. Men vi ligger i soffan. Ja. Jag kollar bara i sovrummet. Ja, du gör det. Men här då är det ganska stor liksom... Nej, den Jag här vill i inte gå ut. balkongen är inte så stor. Nej men ändå är bara ganska. liten. Jo, Men jo. brukar ni ha möbler och grejer här ute eller? Nej, vi har inte haft det, men vi sa faktiskt att vi hade velat ha någon litet bord och stol här. Ändå mysigt att kunna gå ut och sen vet jag inte om vi hade Gud vad fint, jag har inte sett att man ser vattnet verkligen ut härifrån. Alltså man blir ju ändå lite sugen när man bor i lägenhet själv. Alltså när man besöker folk så här. Det här är liksom halva min lägenhet. Okej, så här har ni då varsin sida nu. nej, inte riktigt. Alltså Nej. hela den här är min. Där är... Nej, det där är också ditt eller? Ja, alltså, Ja, du har smugit det in. ja, Jag alltså såg bara hela hans skjortor. överdelen. Ja. Ja, hela överdelen där är hans. Ja. Halva där nere är hans. Och sen Och har du halva där är smugit det min. in. Ja. Och sen är hela denna min. Och sen har jag en liten extra där. En liten så, där man kan hänga in klänningar och sånt. Just det. Och sen allt det här antar jag. Ja, men där är lite blandat. Det är lite hans och lite mitt. Det är lite så här Okej. strumpor, kalsonger, träningskläder. Stickat som jag inte använder nu som är för varmt typ. Det är mycket förvaring alltså. Ja, men det är det. Alltså här har vi massa. Och vissa av de här lådorna ligger i bara så. Också grejer som jag typ hade kunnat slänga. Men inte har orkat Nej. ta tag i. Typ Lägg kläder in jag ska det. sälja. Alltså du vet så. Men gud, du är så färgkoordinerad också. Ja, men det här var också inför att ni skulle Var komma. det det? 110%. Ja. Annars är det inte så. Nej. Alltså det kan vara det. Ibland får jag så här för mig att men nu ska jag vårrensa. Och då typ hänger jag allt i ordning. Tar bort det jag inte kommer använda till våren, sommaren. Viker in och gör det fint. Men sen typ efter någon vecka, 2 så blir det ju ändå inte. Jag håller inte efter det. Ut, liksom. Men vart har du typ skor och sådana grejer? Alltså skor är överallt och ingenstans. Jag Ja. har alltså typ bara klackskor här uppe. Sen har jag liksom mina skor jag använder till vardags. Där med. I garaget eller i hallen här nere. Ja, här är lite blandat. Det är lite scarves och lite... Jag brukar ha solglasögon liggande här ibland. Men de färdas runt bland alla väskor och byts plats på. Liksom. Så. Men skulle du säga att mode är ditt största intresse av liksom, inredning och beauty och kläder? Eller? Ja, jo, men det skulle jag ändå säga. Att mode ändå är det jag tycker är roligast. Ja. Och vad skulle komma sen? Inredning eller beauty? Båda, alltså det är jättesvårt att välja. Jag tycker båda är jättekul. Jag tror bara det att med mode känner jag ändå att jag kan typ min grej lite och vet vad jag tycker om och så. I beauty är jag såhär, gud vad jag är en rookie typ. Alltså jag vet ju ändå lite så här
lite grejer om produkter och så. Ja. Men jag tänker du som till exempel jobbar med det och Jo, liksom, du är men lite det är mer ju- proffs ja, på det. mm. Så jag älskar ju att fråga folk som har, alltså som vet. Typ om jag är hos frisören. Så, Gud vad ska jag använda i mitt hår? Så älskar jag när de tipsar mig och bara köp det här, köp det här. Ja. Här har du också något fint. Jajamän. Från Har jag fått Sanna. en liten påse. Vad ligger där i då, tro? En liten klänning tror jag. Är det den med lång ärm eller är det den med... Jag har inte packat upp den än. Nej. Hon sa så här, ja men den släpps den 25 så du får inte visa upp den innan. Så det är därför jag bara lagt den där så Därför länge. ligger den där. Får ligga där. Och här är också förvaring då eller? Nej, alltså det som är då är att vi har ingen tvättstuga i det här huset. Utan den är här. Och det är också så konstig grej. Men Ja, i jag ett så älskar det stort hus faktiskt. också. Ja, det är jättekonstigt. Och vi har kollat på att bygga tvättstuga där nere, men det är så, då måste vi ta bort en del av barnens lekrum. Eller vi måste så här. Och när vi flyttade hit då så var det som det är nu. Men de var ju också 2 vuxna personer som typ kanske inte tvättade lika mycket Nej. som en barnfamilj på 4 behöver göra. Så det här är alltså så här konstigt, men ändå typ nice när man har vant sig vid det. Ja, så Sen är det också så, är- här kan man ju se min vikteknik, det är ju ingen otrolig teknik. Det är inte Julia Franzén-vikningen liksom. Men här är liksom tvätt, tork och sen lite sängkläder och grejer. Ja, här är också massa förvaring och det är ju samma här. Här kan man ju Fan se. vad nice. Alltså bara kunna stoppa in saker. Ja, men det är jättenice. Men Alla det som sängkläder, handdukar. är skönt är typ att när man väl har tvättat någonting och det inte ska torktumlas, att man så tar en galge och hänger upp det så är det klart. Så behöver man inte så rensa ut det Annars sen. hade Eller den vad man nog säger. legat där ett tag. The magic! Gud vad trevligt. Så här nere i gästrummet, det är hit du går. Ja, exakt. Det är här det är här vi har det bästa skåpet, alltså förvaringsmässigt. Så det blir ju att vi använder det här mest. Det där skåpet hade ni kunnat, ett sånt hade ni kunnat satt där uppe. Ja, men det kan vi nog göra. Ja, Jag tror vi ska testa jättebra min idé. idé. Otroligt. All credit till dig. Så att du verkligen kan vara där uppe, för jag känner gud vad trevligt. Ja, det är ju där man vill egentligen hänga. Där Men vill vi här är det hänga. också lite så här mysigt och det är så här, innan man går upp så gör man sig i ordning här, barnen borstar tänderna, tar sminket och så går man upp och så. Nu ska vi prata några riktigt roliga sminknyheter. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Isadora. Och de har lanserat Cream to Powder i deras blush sticks. Och sen har de lanserat Cream to Silky Powder i deras highlighter stick. Och jag älskar verkligen produkter som är krämformula. Så att det är enkelt att blända in på huden. Det smälter in fint, det går lätt att jobba med. Men på huden så får de lite den här pudriga känslan. För det gör ju att de sitter mycket bättre. För det jag upplever, jag älskar ju verkligen krämprodukter. Men det jag kan uppleva är att när man tar på det på huden ser det så fint ut. Och sen är det lätt att det lite åker av. Så att man måste ändå sätta det med ett puder. Vilket gör att du behöver 2 stycken olika blush. Istället då för de här formuleringarna som blir kräm. Så de är enkla att applicera. Men sen blir de pudriga så att de sitter hela dagen. Så jag tänkte att jag skulle visa er först deras otroligt fina blush sticks. Och sen går vi in på de här lite mer highlightiga. Först ut här så har vi Proud Rose. Och den är så fin. Alltså så rosig och fin färg. Passar perfekt nu sommartid men även vintertid. Och som sagt väldigt lätta att blända in. Sen har vi deras True Raspberry. Och den är ju väldigt rosig och lite den här bäriga tonen. Men den här är ju en sån som många blir rädd för. Just den här typen av djupa ton. Men det man ska veta är att till exempel Victoria's Secret modellerna alltid hade lite så här röda. För det är det som gör att man ser mer rosig ut. När man tror att man vill ha en rosa så kan det vara den här nyansen. För att se så här solkysst och härlig ut. Den här kan verkligen göra att det ser ut som att man har varit på en liten utlandsresa och fått färg utan att man har det. Så som ni ser, bli inte rädd för hur det blir i början. Utan kolla vilken fin rosig nyans. Lägg lite över näsan så här. För att bara få det här solkyssta härliga looken. Sen har vi då Frosty Pink och Rose Gold. Där har vi Frosty Pink. Och där bredvid har vi då Rose Gold. Så ni ser den där är lite mer rosa i och den är lite kallare. Och samma sak här, så är det en krämformula men den blir till puder på huden. Och en annan grej som ni inte får missa om ni inte har sett mig tjata om det här så mycket, så är det Isadoras bronzer. Det är ju också en krämbronzer, så den kan man börja med och sen så kan man addera det här över för att få lite den här pudriga finishen men ändå gå in med krämprodukter. Och alla produkter finns som vanligt länkade här under. Okej, men nu vill vi höra rutinen. Ja, Jag tänker vi börjar med skincare. just nu så använder jag den här rengöringen. Och sen älskar jag min sån här. Jag ska bara ta fram den. Ja, du har fler skåp. Ja, där är till. Vi kan kolla. Kanske det det är skåp så. i alla speglarna. Ja, det är det. Men den här älskar jag att göra rent Just det. ansiktet med.
Så det här tycker jag är en trevlig kombo. Och sen älskar jag att pila huden typ någon gång i veckan. Ja. Och det här är en sån mask som man lägger på och så tar man lite vatten efter ett tag, alltså typ 10 minuter. Och sen så börjar man liksom skrubba eller typ massera in de här kornen. Så den gillar jag jättemycket. Och sen har vi, alltså jag älskar ju Suskin också. Otroliga produkter. Man blir också ruinerad Nej, jag vet, de är varje så gång dyr. man Vad handlar. är det här för någon då? Det här är, alltså jag har Är ju den lite... blå? Exakt. Den har jag också haft. För jag har ju lite, eller har haft och har fortfarande lite problem med hormonell akne. Ja. Så jag får alltid innan mens. Jag med. Och Alltså, alltid runt mycket. munnen. Ja. Alltså, så nu har jag ju 2 här som håller på att torka. Och det är ju så sjukt för de kommer ju liksom i par. Typ, Ja, eller alltid. mer. Alltså Ja. det är 2 och sen blir de fler och så håller de på runt. Ja men de håller på runt hur mycket som Ja. helst. Jag blir så trött på det. Så nu har jag liksom så testat att byta preventivmedel. Jag har fått utskrivet någon kräm från typ läkare för att prova. Men den här tycker jag är jättebra. Alltså jag brukar, antingen lägger man den i hela ansiktet men annars bara som en finna. Alltså lägger den på finnen över natten. Så torkar den ut Som en lite. liten spot treatment. Ja, den gillar jag jättemycket. Ta bort alltså mascara, ögonsmink. Ja. Oftast med den köpte jag idag för min var slut. Och jag kände hur ska jag få bort det här ikväll utan Nej. en sån. Så Man det- måste ju ha en sån där. Ja. Den där tycker jag också är väldigt bra. Många frågar det när man har vattenfast. Ja. Och då är de här väldigt bra ju. Ja det kanske var mot vattenfast, det vet jag inte. Men jag tycker de är bra när de Ja. du vet, är delade sådär. Ja, men jag gillar den jättemycket. Och sen nu det senaste så har jag använt även då ögonkrämen, den. Och om jag då ska alltså verkligen gå hårt på mitt ansikte då med de här finnarna, då har jag fått den här utskriven. Adalpen benzoil. Benzoil. Ganska långt namn. Och vad säger de här då? Alltså den ska man lägga på kvällen, alltså ingenting under, ingenting på, utan bara den. Antingen hela ansiktet eller bara där du har finnarna. Så den har jag haft nu 2 kvällar i rad för att torka ut de här. Så nu håller de ju på att typ trilla av. Men tycker du att det hjälper? Alltså, Ja, tycker du, det gör det. gör Alltså verkligen. den är Ja. jättebra, den funkar toppen. Och den kostar så 100, alltså den kostar ingenting. Det är ju så, Nej. man får ju den på recept. Liksom. Läkemedelsfri. Ja, så den är jättebra om man har liksom att det kommer så, om man inte får bort det typ. Så den gillar jag. Men sen så går det ju liksom 3 veckor så kommer ju nästa med. Så då kommer de ju tillbaka igen. Ja. Så det är så här, Man hinner vad ju gör man? just bli glad att det är såhär, nu har det clearat ut sig och sen bara, nej nu var det dags igen. Ja men jag får vet, liksom. alltid. Men sen SPF är jag jättenoga med för jag hade jättemycket pigmenteringar under mina graviditeter och när jag ammade och allting. Och jag har gjort så här behandlingar för att få bort dem. Men det känns som att det kan ändå komma tillbaka lite. Så jag är jättenoga med SPF. Just nu använder jag detta, det är någon nyhet. Så det är ju typ ett serum ju. Exakt. Har du den också? Ja. Jag älskar den för att den är så tunn. Ja, men så den att är den är liksom jättebra. så enkel. Och... Den gillar jag att köra liksom som serum då på dagen. För då slipper jag lägga en SPF ovanpå. Och sen, alltså nu är jag ju så. Jag gick in på apoteket och bara, jag behöver en kräm, jag tar den. Så nu köpte jag liksom hela det kittet. Så den använder jag och har använt ett bra tag som dagkräm. Tycker den är toppen. Alltså så här snäll, alltså inget så här konstigt. Nej, återfuktar och liksom. Ja, och nu när jag har använt den här så ska jag ju inte använda typ retinol och sånt. För att den här är ju ganska stark. Så jag får ju liksom, därför har jag använt ganska snälla produkter nu. Men annars tycker jag ju typ så Versus jättebra, deras retinolserum. Och sen vad har vi mer? Den här också så här återfuktande, god, bra, liksom blir så här glowy, härlig. Jag tycker också så här, återfuktande krämer, det är nog det som jag byter ut oftast. Ja. Alltså som jag bara så, Men det nu blir testar typ- jag den här, nu testar jag den här. Ja. Det är ju mer att man bara vill återfukta. Exakt. Serum och sånt kan ju vara så specifikt vad man vill använda. Precis. Gillar du den där Bagliora, den där Cloud Cream? Ja, men den gillar jag. Den har jag kört lite på natten nu. För den ska ju vara bra typ när det är så skiftande väder Precis. eller om man är mycket så här torr och sånt. Och nu har jag ju då kört på ganska hårt med den andra. Eller om jag kör typ retinol mycket, då försöker jag så köra någon kväll eller någon natt emellanåt där jag så bara återfuktar och inte går på med något så här starkt. Nej. Sen testade såg ju den här på TikTok så jag var tvungen att testa den. Sen kan jag typ inte säga vad jag tycker Ska vi om den. se. Men den är så Collagen jelly. Jelly Cream, ja. Är det den som man gärna ska ha det här devicet till? Ja, den men här kanske. maskinen. Vet inte. Jag tror att de kör mycket med den där gelen och så. I recently found out which skincare device Hailey Bieber and my favorite Korean celebrities are using to achieve class skin, so obviously I had to try it. This HR booster device from Medicube is turning Seoul's trendiest skincare treatments into an at-home beauty tool. You'll apply the skincare products on your face and then use the device for 5 minutes to increase skincare absorption by 490%. This means your active ingredients get pushed into your epidermis, making your skincare routine almost 5 times more effective. Men den är lite härlig. Och sen de här är också goda tycker jag. Men det är också så, de bränner ju lite. Alltså min hud är ganska känslig. Visst är det där padsen? Ja. De luktar ju sprit typ. Ja. Jo, men de är ju starka. Ja, men jag vet. Men jag har också haft både den Ja. som jag först ska ta på mitt finnområde. Sen skulle jag då lägga den här blåa masken. Ja. Alltså allt för att bara så. Fräta sönder hela Man alltet. försöker. Man jobbar ju på. Ja, man gör ju det. Man gör allt. Och det är också så här, först är det finnar.
Jobbar man bort fingrarna, då är man helt fnasig istället. Alltså, Jag vet. Men det finns liksom ingen bra mellanting typ. Sen har jag börjat använda den här nyss och den har jag använt tidigare. Älskar ögonfransserum. Ja, ger verkligen effekt. Jag tycker verkligen att det hjälper. Jättebra. Vad har vi mer? Jag vet inte om jag har... Alltså den här har jag också kört nu när jag har då köttat på med den här jättestarka. Så kan man typ köra den här på natten någon gång då och då. Typ i natt gjorde jag det för jag visste att jag ska bli sminkad idag. Det kommer bli en lång dag. Man vill ändå så försöka återfukta huden så gott man kan. Så då slängde jag på den här. Men när du var yngre, hade du sämre hy? Alltså hade du akne när du var yngre? Nej, det hade jag inte. Men jag har alltid haft liksom perioder där jag ändå har haft mycket finnar. Men inte liksom hela ansiktet. Inte så problemakne att jag har gått på någon medicin eller liksom så. Utan det är mer att det här hormonella, det kommer tillbaka. Och då pratade jag med någon som var så. Men gud, vad har du för preventivmedel? Och jag bara, men jag har en spiral. De bara, men den kan trigga. Den jag hade då kunde trigga just akne eller hormonell. Så nu har jag bytt till då ett par p-piller som ska vara kombinerade och då ska det vara bättre. Men jag får ju ge det lite tid. Alltså hon sa typ 6 månader. Det sjuka är ju att jag äter ju p-piller som ska hjälpa huden. Ja. För det började jag med när jag var yngre för att jag hade sämre hy. Ja. Men nu på senaste typ 5 åren så har det liksom... Ja, det är så. Det bara kommer tillbaka. Ja, men det är jobbigt och så kan det ju vara stress. Det kan vara typ om man har ätit något dåligt. Sovit dåligt, alltså druckit för lite vatten. Jag vet ju aldrig riktigt vad det är. Alla grejer, alla boxar så. Ding, ding, ding. Ja, Man vet ju inte. Man borde ju testa en sak i taget. Det sa ju min poddkollega till mig. Hon bara, Emelie, du kanske ska så testa att bara byta p-piller och inte så lägga om din kost. Byta hudprodukter, alltså hon bara, du kanske ska göra en sak i taget. Jag bara, nej, alltså jag funkar inte Kör riktigt all så. in liksom direkt Ja, bara. men då vet man inte heller vad som gav effekt och inte. Nej. Men vi kämpar på. Vi kämpar på vi med våran hy. Jajamän. Där borta ser jag något spännande som är dels den där rosa serumet. Ja, och sen den Glow and Plump som är en av mina favoriter. Alltså, Vad tycker du om den? nej, men jag gillar den här jättemycket. Men jag har ju en annan liknande också från Bagliora som jag gillar. Exakt, de är ju lite lika liksom. Ja. Så jag kör ju ofta deras glow primer under smink. Men jag tycker att den här är jättebra också. Ja, men de är verkligen ganska lika. Ja, men eftersom att jag har lite så finnar i perioder och känner att jag vill typ täcka lite så använder jag liksom aldrig bara den. Nej. Då får jag ha väldigt så, känna mig väldigt fräsch och att huden är fin. Eller så bara går jag helt osminkad och så ser man bara ut som man gör. Men går du ofta att göra behandlingar hos hudterapeut? Men lite då, när jag har tid och när jag får feeling typ. Men det är inte så att du går så här. Nej, alltså jag gjorde en sån här Dermapen-kur nu i våras, 3 omgångar. Skulle boka en ny, jag har inte gjort det. Men så ibland, alltså när jag hinner och när jag känner för det typ. Men den här har jag faktiskt inte hunnit prova, den fick jag hem häromdagen. Ja, den ska vara bra. Är det så? Niacinamid, är det bra för Ja, sån det är här? bra för våran hy. Ja, men det är bra. Ja, Ska jag prova den? Jag glömde en grej bara, jag älskar också de här. Alltså, efter typ jag har tagit bort sminket så älskar jag bara dra på en pad och köra lite sånt här. Så man får bort det sista. Vad är skillnaden på de här då? Nej, men den här ska vara med glow så den är ju typ uppanvänd nästan. Men den här läste jag nu att den skulle vara bra för typ Dermaskin. Eller nej, det kanske inte var den. Jo men kanske. Lite så här clearer PHA-syra, skin. salicylsyra, niacinamid. Vi ser det är ett återkommande ämne det där. Men jag gillar båda dem. Alltså jag tycker inte den ena är bättre än den andra. Men jag gillar att ta typ som en toner liksom innan man tar då serum eller kräm. Tycker jag de är nice. Men du testar mycket eller? För du har ju ganska mycket olika typer av produkter här. Ja, alltså jag Mycket testar märken. jättemycket och jag kan säga att innan ni kom nu, alltså jag rensade en typ så här stor sopsäck med grejer som är så här, antingen har jag typ använt den en gång eller så vet jag inte hur man använder den eller så har liksom den har gått ut för att den har stått här för länge och inte. För ibland är jag lite så, jag har typ den här vet jag inte ens hur man använder den men jag kände att jag kan inte slänga den för det är en sysslig, den är säkert fin. Vad är 3 grejer av det här som du alltid hade köpt om även om du inte får så? Alltså, du köper om det. Alltså jag älskar ju ögonkrämer. Sen måste det inte vara denna ögonkrämen men en ögonkräm, alltså en riktigt så här god återfuktande ögonkräm. Älskar. Jag hade ju, alltså den här är också så. Kanske tråkigt men alltså den är ju, måste man ju typ ha. Man bara SPF eller ska jag skrubba mig eller ska jag få bort finnarna? Specifik, för även om det är så här, en rengöring hade du ju alltid köpt igen. Ja, exakt. Men det är inte den rengöringen. Nej, det måste inte vara den. Nej. Har du någon så här hero-produkt som du bara, men den här är alltid. Denna, absolut. Den är otrolig. Maskig. Ja, och alltså den här tycker jag är så bra. Jag tycker de är jättegoda. Och det känns som en liten rutin när man gör. Jag har ju lite andra sådana också. Man rengör ju verkligen ansiktet på ett helt annat sätt. Ja, men jag tänker ändå att man gör det. Men SPF är ju ändå ett must have, men det måste inte vara den. Men jag gillar dock den väldigt mycket. Men alltså, jättebra. Det är de som funkar. I love it. Hår då? Vad gör du då efter du har duschat? Efter jag har duschat så tar jag alltid i någon så här återfuktande antifrisskräm. Ja.
Och nu har jag en hemma som jag har använt och den är bra. Men jag har en annan favorit som jag tyvärr inte har hemma nu då. Men den här tycker jag är jättebra. Men min absoluta favvo är Lamberg Stafsing. Har du provat den? Silk Coat någonting. Den är jättebra i alla fall. Men jag tar i alla fall någon sån god kräm. Och sen vill jag ju typ, alltså väldigt ofta, jag hörde på någon av dina videos häromdagen, man ska inte gå och lägga sig med blött hår. Jag fattar det ska man inte göra. Ja men det gör jag ibland. Absolut. Och det är inte bra. Men då tar jag ändå lite så krämer i innan så känns det... Hårbotten mår bra och blir inte fett och så. Nej men den mår bra tror jag. Och det blir inte fett direkt? Nej. Alltså sover jag på blött hår en natt då är det bara att duscha igen. För föna håret tar ju tid. Alltså jag har väldigt tjockt hår. Väldigt mycket. Så det tar lång tid. Väldigt mycket. Jättemycket. Så att när jag ska slinga det också så tar det typ så 5-6 timmar. Om man ska sitta liksom och slinga igenom hela håret. Så det, jag tycker det också är skönt att jag inte behöver gå så ofta. Nej, nu behöver du inte göra så mycket längre. Sen tar vi alltid något värmeskydd i. Och just nu använder jag denna. Ja, Björkskyddar. En av mina favoriter också. Gillar även GHDs, den svarta sprayen. Den är jättebra. Men sen så, jag trodde faktiskt att jag köpte hem den som heter Skydda torr. Ja, jag fattar. För då tänkte jag att jag skulle haft en GHD, den, vad säger man, vattniga. Ja, precis. Och så den andra som man kan ha i torrt hår. För jag älskar typ, ja men om man då har gått och lagt sig och inte typ stylat håret så vill man göra det på morgonen. Då är det ju så nice att ha den torra. Jag vet, då orkar man inte ha det där och sen gå in med en locktång typ. För då tycker jag att det blir... Nej, man vill inte få det blött igen. Nej. Och sen då innan jag ska börja styla, jag tänker vad jag gjorde igår då när jag ändå skulle så fixa det lite extra. Om man vill att det ska hålla. Då tog jag ju den här i. Och den vet jag du också tipsat om. Den tror jag att jag köpte för att du tipsade om så här. Den kan man få som volym med. Alltså det kan bli så. Ja det är så, jag vågar ju inte. Alltså om man tar i den när det är typ 80% torrt håret, så ganska torrt. Och så fönar man upp det, alltså då kan det bli som en boll. Är det så? Och sen avslutade jag med den här. Och alltså jag körde allt möjligt, men här tyckte jag var bra. Det är ju deras hårspray, finishing spray. Just det. Från Every, men också den här gillar jag. Keratin healing oil. Ja men det stämmer typ inte, utan det är, alltså, det är ett finishing spray. Men jag vet inte om det är typ olja i det då som gör att det ändå återfuktar. Liksom. Men jag gillar ju också, alltså mitt absoluta favorit. Jag skulle ju haft mina favoriter hemma när det kommer. Så jag kan visa dem. Ja, de har du skitit i. Ja, alltså, nej, men jag har inte... Jag har favoriter. Så mycket så jag känner jag kan inte så... Jag måste typ ta slut på det jag har. har. Men Living Proofs svarta flex spray. Flex hairspray. Den har ju också värmeskydd i sig. Ja, jag vet. Den älskar jag. Bra. För då kan man ju ta den i både blött och torrt hår. Och det är ju ändå som ett hårspray men inte, det blir inte så hårt. Precis. Men är det där ditt favorittorrschampo? Det är från Living Proof? Eller? Nej, alltså jag skulle säga att det är K18, den som blöter ner håret lite. Exakt, älskar. Ja, och det trodde jag att jag hade hemma, så det här körde jag på mig igår, men det insåg jag att det var ju deras volymspray. Ja. Det var ju inte torrschampot, så jag körde du bara, och bara... fan vad det inte blir rent. Nej, det blev liksom inte det jag tänkte. Och sen alltid i längderna efter jag har stylat det, så kör jag alltid någon olja. Också nu mycket kanske för att mitt hår är lite frissigt i topparna. Alltså jag behöver ju toppa det, men jag brukar alltid ta någon slags serum eller... olja i topparna. Sen tycker jag den här är bra också. Ja. Och den känns som att man har sett överallt. Så den var man också tvungen att köpa hem och testa. The classic one. Ja. Men den är också bra. Ja, den är väldigt bra. Ja men kul, får man se ditt nästa skåp eller? Men gud, här har vi liksom ännu mer saker. Ja, men här gjorde jag ordning igår då, för jag var så här, allt stod huller om buller. Det var så här hudvård, det var hår, det var kaos. Så då gjorde jag lite så här nu, att så här ska vara min lilla så glow-up-hörna. Så får vi se om jag lyckas hålla det så här. Men här är ju lite så brun utan sol. Fattar. Bleka tänderna, sådana strips. Och här är de här små då apparaterna från... Just det. Alltså den här älskar jag. Ja, det är där man sätter en mask på, eller hur? Exakt. Och så bara, alltså det är som ett litet minispa. Alltså det är som en sits. Kan man ligga så på kvällarna. Och den här var länge sedan jag körde nu, men den här är ju för, alltså, vad säger man? Ja, inte rynkor, men alltså, exakt. Alltså stramar till. Ja, och så ögonbrynsfärg så du kan glow up ännu mer där. Ja, men det gör jag alltid hemma själv. Alltså, ibland kan jag göra en browlift och färga och så på salong, och det älskar jag. Men jag känner att jag måste typ prioritera min tid. Och då tänker jag att så här, brynen kan jag ändå färga hemma själv. Frissa, alltså jag kan ju inte klippa mitt hår själv. Det vill jag inte göra. Okej, sminket då? Är du en sminktjej? Ja, men det skulle jag ändå säga att jag är. Inte kanske proffs på det, men jag gillar smink. Ja, det är kul. Mycket smink eller? Ja, men alltså som sagt, idag ser jag ju jättesminkad ut. Alltså om jag sitter bredvid dig och tänker att det blir den här kontrasten. Men till vardags använder jag ju bara så, om jag tar lite mascara eller så går jag utan mascara, det älskar jag. Jag gillar inte, jag tycker det är jobbigt när man ska ta bort mascaran typ. Så jag gillar ibland att bara hålla det lite cleanare liksom. Jag tänker att vi tar din rutin liksom. Det du brukar göra. Den här är min absoluta favorit. Älskar. Den är otrolig. Den kan jag inte leva utan. Den är täckande men ändå liksom, men jag älskar den. Och om jag typ ska på fest eller
ute och festa eller på bröllop. Då kan jag köra den här under. Ja. Och den kan man ju ta bara också om jag ska gå osminkad en dag och vila huden lite typ. Sen efter det så tar jag alltid min concealer. Den där har jag aldrig testat. Nej, alltså den är ju täckande. Och jag har alltid innan använt alltså deras CC cream. Den som heter Under Eye någonting. den älskar jag. Och efter concealer då går jag på med min lilla sån här contour stick. Ja. Och jag har det från Klassiker. Milk, men som heter Baked. Så tar jag lite så. Jag älskar här den, uppe. den fanns ju förut i en stor. Sen slutade de göra dem i stora. Ja, de är väldigt små, de tar slut ändå Ja, ganska jag vet. fort. Ja. Sen innan den har jag också använt Kajas, deras contour sticks. Just det. BB sticksen heter de va? Ja, exakt. De gillar jag också. Sen då, efter den, så tar jag lite bronzer. Ja, den är använd. Ja, Ja. den är använd och den ser så äcklig ut. Där har du liksom kört runt lite. Ja, men så. där har vi gojsat runt. Alltså den är, Jajamän. Men den gillar är jag. ju jättebra. Ja, men den är så krämig och god. Och jag har den som heter Havanna. Ja. Soft Melt från Kaja. Och sen efter det, jag älskar ju bronzer. Alltså jag är en bronzer-tjej. Alltså, Du många bara är kör så här, flera. ja men typ om man blir sminkad av en makeupartist så ser man så här, man bara, men gud jag är så blek. Ja, alltså, jag vet. Vad är bronzern typ? För Nej. att de lägger ju lite så att det ska se naturligt ut. Men jag gillar ändå så. Och du bara nej, alltså brunare. Bronsa på. Ja. Sen fick jag hem den här häromdagen, den gillar jag också. Från Sisley. Lite så här glowy, härlig. Ja, fattar. Och då är det mer ett kompakt, alltså Ja, lite exakt. Den är pudrigt. mer puder. Ja. Så ibland kör jag båda, ibland kör jag en av dem. Ja. Sen går vi på lite rouge då. Då har jag 2 favoriter just nu. Jag älskar den här från Hicka. Och den är ju väldigt så... Ja, Very strawberry liksom. du ser ju här att under här är den ju lite mer rosa. Ja. Här är den lite blandad med min foundation. Den brukar jag ta liksom under ögonen. Eller fint. alltså mer Jo, så. men jag fattar. Här liksom. Ja, och sen så toppar jag lite med den här. Rhodes, vad heter den? Tan Line. Det är den nya typ, eller? Ja, eller det var ju, alltså jag var ju på Mallis Ja! när Hailey Bieber tog över den här Grand Folie Beach-klubben. Så vi åkte ju dit några dagar efter. Och då var ju alla de här grejerna kvar. Men man kunde inte köpa sminket tyvärr. Och den tar jag ibland också lite på, kan ta lite på ögonlocken. Antingen av den eller denna. Om jag inte vill ha ögonskugga men bara vill att det ska hända Få någonting. till lite liksom. Ja, och sen efter det, då är jag ju typ, just det, då har vi ju den här älskar jag. Brow Lamination. Den där L'Oreal. hade samma också. Men den gillar jag för den verkligen sätter upp, alltså får upp brynen. Men sen har jag en annan brynprodukt och den är så använd så jag tror inte ens det står, jag kan se vart den är ifrån. Men den är, jag tror den är från, vad heter det? Inte L'Oreal, inte Isadora utan, Maybelline. ja jag tror det. Eller? Exakt. Och då har den en sån här liten. Så du kan liksom göra lite strån. Och vad är det på andra sidan? Nej men då är det ju typ en sån här gel. Facet är klart. Jo men då tar jag ju lite puder alltid. Och det kan vara lite olika. Jag har detta, sen har jag ett från Anastasia. Ja. Och då, jag har ju haft en borste som jag ska ta puder med under ögonen. Men den är borta. Så nu köpte jag en sån liten puff. Det där gillar jag med. Ja, så då puffar jag in lite efter concealern så att den sätter sig. Ja. Och sen såg jag på TikTok då en kille som var så här: man måste alltid ta puder först och sen tar man setting spray för då liksom låser man in det typ. Och då blir det så Ja, fint. och setting spray är jag besatt av. Alltså det här är ganska nytt men jag använder så mycket. Jag med. Alltså jag dränker mitt ansikte i setting spray. Fin. Ja, men den här gillar jag från Idun jättemycket. Böjer fransarna med den här, klassiken. Är det Shiseido? Ja, exakt. Och sen just nu då använder jag den här mascaran från Idun. Och det är ju den som man kan skölja av med varmt vatten bara. Det älskar jag. Det är en sån här tubing va? Alltså att de blir liksom som exakt. Man kan typ dra av dem nästan bara. av sen. Ja, den här är jättebra, alltså jag till vardags använder jag den jättemycket. Sen har jag en där inne från Swede också. Just det. Det känns som att den blir ännu mer lite så här volymig typ. Och sen har vi ju, ja men läpparna då. Alltså jag gillar ju att blanda. Du är läpptjej eller? Ja men jag har blivit det. Alltså för inte 2 år sedan hade jag aldrig använt en läpparna i hela mitt liv. Jag var så här, jag ser ut som att jag har klätt ut mig. Eller typ nästan som att jag är någon sån här drag queen typ. Jag tyckte jag såg helt galen ut. Men nu Men det är ju en älskar jag vanlig grej. Ja men det är ju det. Men okej, om jag får välja då bara några. Nu får du bara välja några. Ja. Jag gillar den här från Idun som heter Harriet. Och den är ju den är ganska lik min andra favvo som jag inte då hittar just nu. Vad heter den då? Det är ju Charlotte Tilburys Iconic Nude. Ja. Och det här är ju Passion Sorbet heter den. Det är den jag har lite på läpparna nu. Den är jättetrevlig. Ja men jag gillar den och den luktar gott och den känns liksom, det enda jag inte gillar med läppglans är att håret fastnar när det vet. blåser. Sen fick jag detta också när jag fyllde år från Dior, Lip Oil typ. Ja, lyxigt. Lip Glow Oil. Alltså den är ju väldigt så, inte så mycket färg, lite rosa. Men de är trevliga. Men min absoluta favvo är ju det här nu då från Dior. Och det använder jag alltid, herregud nu är det mycket läppprodukter här. Men Harriet eller Iconic Nude. Och sen alltid den här har jag ju nu på kanterna.
Och nu har jag ju haft min läpppenna sedan i morse. Ja, typ. och det här är den mörkare av dem eller? Ja, Exakt. Rotate Kaja, den sitter så bra tycker jag. Rotate Kaja, men det finns ju 2. Och Ja, det är här den är bruna. nog den bruna. Den Ja, mörka. precis. Ja. Den är väldigt mörk. Den här kombon tycker jag är Men väldigt vad är det för färg på den här? Ja, det... Thai and Dior, kan det vara det? exakt. Det är ju typ det, tror jag. Ja, det är det som är. Sen har man väl alltid lite extra och man har liksom Ja, några men som sagt, skuggor ögonskugga och- använder jag inte så ofta. Nej. Den är alltid nice att ha någon gång. Sen den här har jag använt ibland när jag ska vara lite så halvt Under eye. osminkad. Ja men typ att jag kör denna och denna om jag ska vara osminkad men ändå vill ha någonting. Ja. Men jag gillar mer concealer än den här. Sen tycker jag det kan vara fint. Sen gör jag inte det här varje dag för jag Nej. glömmer. Men den här tycker jag är fin att ha liksom i, Eller den ljusa. Ja, jag ja, älskar. och ha nere här. Och jag tycker den är fin för att den är lite krämig så den är Ja, den är inte vit. Kommer du ihåg när man jag vet, kunde när man var tagit yngre, vit? när man körde Ja, vit man så, bara, alltså då såg man ju galen ut. Ja. Nej, men det är nog detta som är liksom mina Go-to. Ja. Okej, det här är vårt sista segment. Så du har fått välja 3 favoriter. Ja. Du råkade ta 5. Det råkade bli Men jag 5. sa att du fick. Ja. Kan du berätta varför du har tagit dem? Ja, men jag tänker så här, om jag kan inte välja en av de här produkterna Nej. utan det är typ kombon som gör att det blir så bra. Så det här är mitt så kit nu för håret som ändå räddar det med tanke på att jag inte har varit och gjort något på så länge. När jag vill fräscha upp det så kör jag liksom detox-schampot då och så de här. Blandar dem i händerna och så. Man ska ju ha handskar på sig står det. Men jag tycker inte man behöver Nej, det. jag har De är så inte det. ljusa så det går bra. Ja, så det kittet i håret tänker jag är så här. Ja men det är måste. så bra. Alltså är man typ din färg, min färg. Ja. Alltså ett sånt kit. Ni kommer känna det som att ni har varit hos frisören. Ja men behålla det här. Ja men det blir verkligen så för det var någon som frågade mig och de bara gud har du hittat en ny frisör nu? Och jag bara nej. De bara men det ser typ nyslingat ut. Så Men det är ju, jättebra. där blir det typ slingat Ja. och där blir det infärgat. Ja. Sen denna då. Den har jag använt, jag tror alltså jag har använt den i 10 år säkert. Jag älskar den. Men den är täckande och den är bra, den blir ändå lite glowig. Jag gillar den jättemycket. Och sen denna då, om jag får välja någonting tänker jag hudvårdsmässigt. Ja. Så gillar jag denna just för att jag kan så spot-treata. Markera. Ja. Jag har valt 3 favoriter som du inte pratade om. Nej. Men som jag såg i ditt badrumsskåp. Alltså som den gillar. vet jag inte ens om jag har använt. Nej, men först ut då skulle jag säga den här Cloud Mist. För det är ju sån hypoklorsyra som är antibakteriell. Jaha. Så jag alltid efter att jag har rengjort huden, då sprayar jag antingen så här eller på en pad. Och så sveper jag i ansiktet. För då får man bort liksom bakterier, jättebra för akne, peral dermatit, eksem. Alltså på dina barn om de får någon så här kliande grejer eller du vet så. Men gud vad Jag kan bra. ta den på kuddar för att den är antibakteriell. Så du kan få bort Ja, liksom det visste bakterier. inte ens jag att den var. Och du kan ha den på flyg jämt. För du vet flyg Ja, och så bakterierna ja. och att det är liksom, du får ju alltid flygfinnar. Ja. Så bara mista massa med den här. Vad bra, då ska jag Så börja den använda där kan du börja använda. Typ som en toner. Ja, den här C-vitaminserumet. Ja. Alltså det här, om jag skulle typ få välja en hudprodukt som har gjort mest för min hy så är det den här. Men va? Och så har jag haft den i mitt badrumsskap utan att veta Nej, det. alltså att använda den här, man kan använda den morgon eller kväll. Men jag körde ofta morgon under solskydd för den Okej. boostar ju solskyddet. Så att det blir ännu mer effektivt. Ja, okej. Ja. Ja, det är mycket den gör. Men vad bra. Men den liksom jämnar ut huden så mycket och liksom glowar till. Nej, jag tycker det är... Och sen så gillar jag ju den här jättemycket. Men det var ju som vi sa, man kanske har en primer som också är lite glowy. Exakt. Men jag tycker den här är fin. Vi har liksom fått tips av varandra här idag. Ja, absolut. Men du, tack snälla att vi fick komma hem till Ja, dig. men tack Det har varit själva. så mysigt. Jättekul att ni ville komma. Så, Ja, jätteroligt. Och tack alla ni som har tittat så ses vi snart igen. Hej då!